Man får ju nästan aldrig gå på maskerad nu för tiden. Men mina döttrar, de går på maskerad typ varenda dag med sina klasskamrater. Killarna klädda som Darth Vader. Och tjejerna som Madicken. Eftersom killarna aldrig har sett Madicken och tjejerna inte har en aning om vad Star Wars är för något, så blir det alltid samma härliga möte. Visst var det en kille som hoppade fram i skolkorridoren klädd som Darth Vader mot sin dotter. Hon var Madicken. Jag ska krafta dig, din jävel! Madicken vände sig sakta mot Darth Vader, Luke Skywalker och hela det rymdimperialistiska rådet av Jedi-riddare och säger: Pjuter dig!